De var världens mest firade barn och Kanadas största turistattraktion, Femlingarna Dion. Nu visas den verklighetsbaserade miniserien om deras liv. Om den enorma industri som växte upp kring de små miraklen. Om miljonerna som alla ville åt och som fördrev föräldrarna ur barnens liv. Solskenshistorien som blev en familjetragedi. Dessa fantastiska femlingar söndag 21.30 i tvåan. Kväll i tvåan det. Vi har ju en kväll här i ettan också imorgon. Låt mig då nämna några av de program som kommer. Det är förstås långfilmdags imorgon kväll också. Det är Sunes sommar klockan 19.30. Sen blir långfilm även 21.15 och det är den i Cannes belönade med regipriset. Filmen som heter Senarnas tid. Film i mosaik imorgon kväll 21.15. Och sen avslutas kvällen imorgon med en dokumentär. Det är en dokumentär som har gått tidigare här i Sveriges Television om Franklin D. Roosevelt, den amerikanske presidenten. Och den sänds med start imorgon kväll 23.40 här i ettan. Nu när tvåan har stängt igen så ska vi också alldeles strax stänga igen här i ettan. Jag vill bara som vanligt be att få påminna om det sällskap ni kan ha i natt. Det är Sveriges Radios kanaler P2, P3 och P4 som sänder musik hela natten. Vi här på Sveriges Television, vi ber att få tacka för oss och önska på återseende.
I remember.